Mongo mid, Mongo mid. Prepare for hellfire. That's it, long mid. And mid. Nej men kom igen alltså. Open up the sky. Ja, de lär inte vara där i alla fall. Jaha, vi har tappat A helt. Det är två mot mitten eller? Det är en stora jättenära. Vad händer på A då? Den är garage typ. De healar typ. 30 seconds left. Nowhere to run! Åh! Spike planted. Last player standing. Oh my god, han hosatte mig. One enemy remaining. Nailed it. Fan vad där. Nice, så enkel. Stop me. Clutch.